5, 4, 3, 2, 1. Start upp 120. Medium vänster plus 40. Tvär höger minus sten innan 30. Krön i svag vänster minus 50. Krön i svag vänster plus 30. Lyft 50. Medium höger nu för kraftigt. Hinder in i väg själv 50. Svag höger till svag vänster plus öppna på krön 80. Medium höger 30. Tvär vänster minus 80. Svag vänster plus till full höger 180. Medium höger minus över krön håll in 100. Kraftig vänster plus 60 till kraftig vänster i väg själv. Upp 80. Krön 60. Medium höger halvlång över krön 80. Svag höger lång. Nyper medium över krön 250. Pass medium höger lång över krön 50. Svag vänster minus halvlång över krön 150. Svag höger minus till omgående medium vänster plus över krön nu på tvärt med sten innan 80. Krön 80. Krön till svag höger plus 200. Medium vänster plus öppna över lite krön 60. Krön till medium höger minus halv lång 60. Krön i svag höger omgående krön i medium vänster minus 60. Svag höger 60, krön 180. Medium vänster nyper något över krön 100. Tvär höger plus 100. Medium höger minus över krön 50. Svag vänster 80. Krön till medium höger plus över krön 30. Varning dubbel teppevarning svag vänster minus över bro trångt. Till krön i medium höger nyper minus över krön 100. Dubbelvarning medium vänster minus öppna till krön omgående ner och öppen H0 hög i väg för sten i ytter 80. Tvär vänster minus till lyft i kraftig höger 50. Svag vänster minus över krön 30. Krön 40. Krön 80. Pull höger över lyft 80. Svag vänster minus över lyft. Öppna över lyft 30. Varning medium vänster sten innan 80. Varningstriangel 80. Pull vänster över krön stort till svag höger. Till med svag vänster över lyft i medium höger plus. Ja, det är efter det. Medium höger plus här. Till svag vänster över lyft till full höger 80. Medium höger plus. Till tvär vänster minus halvlång. Till tvär medium höger 20. Lyft till medium höger minus 30. Medium höger plus. Över krön till full vänster över krön. Nyper tvär. Över lyft. Nyper tvär över lyft. Till tvär höger minus 30. Sten innen i medium vänster minus halvlång. Öppna på krön 80. Krön i medium höger. Till svag vänster över krön till full höger. Svag vänster här till full höger över krön 60. Medium vänster 40. Krön 40 till tvär höger plus. Tvär höger plus till tvär vänster över krön. 60. Full höger över krön till svag vänster över krön. Till svag höger minus över krön. Bal 30. Lyft håll vänster till tvär höger minus till medium vänster till sten in 60 till medium vänster över krön öppnas 50.
svag höger 50, krön 60. Medium vänster minus 40, lite krön i svag vänster 30, varning. Medium höger. Medium höger över stå, krön håll in, träd ytter till medium vänster 80. Kraftig höger i väg, själv 30. Svag vänster över krön till medium höger 60. Svag vänster över krön 60, krön i medium vänster, öppna på krön 80, krön i medium vänster plus till tvär höger minus över krön 60. Kraftig höger plus, öppna på krön till kraftig vänster plus 60. Medium vänster över krön till mål 30. Medium vänster 30.